En sak som jag har snöat in på, det är vad EU just nu håller på att göra med gränserna för det fria ordet. Det kan ju tyckas uppenbart att sånt som är lagligt ska vara tillåtet och sånt som är olagligt ska vara förbjudet, så att gränsen för yttrandefriheten sätts i god demokratisk ordning av lagarna. Men det är tydligen inte alls uppenbart. Nu ska vi kika lite grann på vad som håller på att ske i EUs ministerråd. EUs nya Digital Services Act. Den föreslår att olagligt material online snabbt ska plockas bort. Och detta det är i princip alla överens om. Men i EUs ministerråd, där vill vissa länder att även hat och hot ska plockas bort. Och notera nu att man redan är överens om att plocka bort olagligt material. Därför måste detta tillägg om hat och hot rimligen handla om innehåll som inte är olagligt. Och detta det blir väldigt märkligt. För hur ska man kunna förbjuda eller ta bort innehåll som inte är olagligt? Svaret, det ligger i att man vill utöva påtryckningar mot sociala medier och nätplattformar så att de ändrar sina användarvillkor, så att innehåll som politikerna ogillar tas bort. Istället för att sätta gränserna för det fria ordet i en öppen demokratisk process och med lagstiftning, så vill politikerna alltså göra upp med de sociala mediejättarna bakom stängda dörrar. Om politikerna vill inskränka det fria ordet, då måste det ske genom lagstiftning, inte genom skumma överenskommelser bakom stängda dörrar med de sociala mediejättarna.